Okej, nu är det dag 2 i Furusdalen. Det är lite sämre sikt idag. Men idag är det filminspelning för stora filmen. Yay! Nu ska jag köra några uppvärmningsåk så vi kommer in i det här så vi kan sen köpa. Då kommer vi full fart, här kommer Jakob, här kommer Oskar, här kommer Erik. Och jag kommer Poppar, här kommer Oskar, här kommer Erik. Woo! Fan, det kommer ju bli livsfarligt idag. Ska vi testa det där hoppet igen? Här kommer de, Jakob, Erik och Oskar. Nej, Jakob hoppar. Erik hoppar. Vad händer med Oskar? Jag får ramla in i handen. Alltså herregud, man ser ju ingenting idag. Nej. Det här är ju typ livsfarligt. Inte supervackert hoppat. Okej, Jakob. Det dricker man i disken. Bestick, det har man sen. Yeah. Nu, vet ni vad? Nu är det dags för att vi ska filma hardcore skiing with Jakob Eriksson, Oskar Karlsson and the almighty Erik Wemberg. Are we wrong? Are we right? We jump first and then... Sådär, nu har vi filmat i typ 4 timmar va? Mer. Man börjar bli jäkligt hungrig, men det är de sista grejerna som ska göras. Erik är nu förbereder så han kan berätta mer. Ja, ja, jag önskar väl de här lycka till då. Erik! Vad är det som har hänt? Ja, du åkte ner hit. Det hände. Ja, de skickar ner mig. Men varför skickar de ner dig? Då vet de inte var vi är. Nej, och det är båda vi som har walkie-talkiesarna. Ja, så det är den här kommunikationen vi har. Men vi ska i alla fall flyga drönare. Här får vi faktiskt flyga. Uh-huh. För nu är på inhägnat område och vi har stängt av så att vi får flyga. Här ringer vi och ser om man svarar. Ser du vad planerade och strukturerade vi är? Varför skickar ni ner Elis? Då kan vi inte prata. Men var är ni? Där uppe i stängslet är de. Ja, men då kan jag ju vinka när ni ska köra. Mm. Gud, det här löste sig jättebra. Ja, ser du. Jag flyger upp drönaren. Ja, nu kör vi. Det här var jättelänge sedan. Jag känner mig lite nervös. Det är ju svårt att flyga drönare. Ja, speciellt den här. Den där är lite mer professionell. Ja. Oskar! Ja, kan en person komma till mig? Jag behöver minneskort! Nej! En person, kom ner! Ska jag skrika, jag som kan skrika. Åh, det är inte... Kan en person komma ner? Skrik kom ner! Vi behöver ett minneskort! Men för fuck's sake! Minneskort! Kom ner! Så ja. Sådär! Gud, de är ju döva, de. De är ju... Ja, det är vi som bara inte skriker direkt. Nej, vi skriker rätt högt, men... Nej, han får inte skvätta ner som man brukar göra. Nej, inte skvätta! Nej! Jakob! Han alltid! Skrädde ner allting! Och det här är till den stora filmen som kommer i slutet av januari. Okej, Oskar kan köra! Oskar! Kör! Oskar! Ja. Oh! Snyggt! Det här är ett mirakel om de är här uppe och de inte har åkt ner. Ja! De väntade! Ni hörde, hörde ni mig? Hörde ni mig? Ja. Ja, jag hörde inte er. Ja. Då filmar jag er när ni åker högst uppifrån lite grann. Sen stannar ni där och... Okej, högst upp är alltså vi uppe vid gondolerna. Ja, är ni taggade på att köra stort lopp ner för hela backen? Ja, det är inte alls kallt. Jag ser att du är bra utrustad med ett GoPro-skal utan GoPro. Ja, men kan du ta bort den? Du tar bort den. Det går inte. Joho. Nej. Klart du gör. Nej. Nu får den sitta där. Och när som helst, då kommer vi se en drönare som kommer upp hit. Ja, snart borde han komma flygandes. Jag ser drönaren där nere. Då droppar vi porten. De åker ner. Okej, okay, så drönaren... Ja, den var på gränsen, Elis! Drönaren blev precis upphettad och var sjukt långt bak. Den fick motor overload. Alltså den och bara... Och bara... Vinglade... Började så här. Vinglade hela vägen hit och Erik så sprang och fångade den. Och sen inte krascha.
batteriet blinka, allt höll på att dö. Och mobilen som man ser allting på var på 1%. Men shit, nu är den här tillbaka. Ja, vi plockar upp och sen drar vi hem då. Kablam, nu är vi hemma och sitter här i köket och redigerar på vloggen. Och här sitter Erik med masterfilerna. Erik, vad gör Elis och Jakob? Ja, de under tiden vi redigerar sitter man. Jag har disco här inne. Jakob på disco. Och Elis, jag sitter och redigerar. Ja, jag visste. Du player igenom South Park. Ja, han har kollat South Park hela eftermiddagen. Vad ska vi göra sen? Idag? Ja. Bada pool. Ja, vi ska vi bada passa igen? Alltså. Ja. Nu ska vi bada. Vi är fyra grabbar som ska bada. Får du med allt? Får du med allt på bild? Bastan är igång. Bastan är igång. Idag kan vi basta. Okej. Då bastar vi. Stäng dörren, Jakob. Stäng dörren. Nej, try, try, try. Kom igen, Jakob. Oj! Det är bara vi här. Åh, vad mysigt, grabbar. Elis, jag vill se dig volta. Ställ dig här då. Okej, jag tar på slow motion så gör du en volt. So you don't know what you're doing. And the walls are closing in. Just remember where we're going. And remember where we've been. Han är i nöd, hoppa i! Hoppa i, han drunknar! Hoppa i då! Kom igen Erik, du filmar. Men vad fan, jag får liksom inget avhopp! Jag körde ryggflask. Jag vågar inte. Men jag är så rädd att jag inte kommer ut då. Nej, men det kommer du, kör nu! Kör nu! Åh, oh, goddamn! Jag har filmat 40 sekunder. Men kör nu Erik. Ge mig tips då. Kör Erik, vi har det här tar jättemycket minne. Den här då, kanten. Kör nu. Det enda jag tänker på YouTube fails. Kör nu Erik. Kör nu. Jag har gjort så många ryggflask. 2, 1. Oh my god, oh my god. Jag trodde jag skulle landa på magen. Han får en high five för den här. Oj, det här är saker man, läskiga saker. Nej, det var bra gjort. Dagen börjar ta sitt slut. Ja, dagen börjar ta sitt slut. Erik har badat i excellens stil. Va? Ja, det har du. Jag tycker du har badat skitsnyggt. Ja, jag visste inte. Så. Tack så mycket. du testade ju gainer för första gången. Ja, jag vet verkligen. Ja, så nu förtjänas det en god middag. Har du lagat middagen eller? Nej. Välkommen in till det doftande rummet. Det är lika stor chock varje gång. Åh, oh, shit! Hur kan det lukta så äckligt? Elis, vad är det som det luktar? Elis är övertygad, jo, så här luktar det alltid hemma hos mig. Ja, han är ju van med den här doften. Nej, det luktar faktiskt, men det luktar unken värme. Luktar unken Elis? Unken, men gud vad alla hackar på mig under den här. Unken varm Elis. Elis, det är lugnt! Nej, inte det att Elis att han luktar unken. Dan börjar ta sitt slut. Elis, han diskar det sista i köket. Erik redigerar det sista på filmen. Jakob ska dricka sin cola och äta chips. Och kolla på Gossip Girl. Och jag ska rendera vloggen. Vi säger hej då. Hej då. Och hoppas ni tyckte om den. Och god jul.